Jag heter Samuel Belter och jag jobbar som personlig tränare på Medley. För detta elitsimmare och idag kommer jag att visa lite träningsövningar på land som kommer hjälpa dig att bli bättre simmare i vattnet. För att göra så lite motstånd i vattnet som möjligt behöver du ha en stark, uthållig core med kontroll från som klarar av att hålla positionen i vattnet under hela din tävling eller träning. I simning så använder man nästan hela kroppen samtidigt. Därför har jag valt att visa lite övningar idag som involverar stora delar av kroppen samtidigt. Armhävning TRX. Utgå från armhävningspositionen. Greppa båda handtagen. Gå ner djupt mellan handtagen genom att böja på armbågarna. Pressa upp till raka armar och återgå till startposition. Håll rak kropp hela tiden. Normal kurvatur i ryggen. Rodd TRX. Stå bakluttad med rak kropp. Håll handtagen med raka armar. Handryggarna utåt sidan. Dra upp överkroppen mellan handtagen med armbågarna nära in till kroppen. Släpp fram armar och axlar till startposition. Samma här. Behåller en tight core, rak kropp. Torrstämning. Du lägger dig på mage på en bänk eller bräda. Ligger på tvären för svåra alternativ eller på längden för ett lättare alternativ. Sparkar och rör på händer och fötter. Behåll balansen och försök att räta ut din rygg och din kropp så mycket som möjligt. Suger in naveln mot ryggraden för att få så rak kropp som möjligt. Strävar också efter att vara så långt som möjligt mellan hand och fot. Pull-ups. Hänger lite bredare än axelbrett grepp. Dra dig upp till hakan kommer över stången. Det gör vi genom att sänka axlarna och sedan dra med våran rygg. Försök att inte använda armarna för mycket. Dynamisk planka på boll. Lägg fötterna på bollen. För kroppen fram och tillbaka. Desto större rörelse, desto svårare blir övningen. Fokusera på att behålla en rak kropp. Stenhård mage under hela rörelsen. Styrkan kommer vara viktig för dig när du simmar, framförallt i din core. Från den kommer tekniken. Den kommer hjälpa dig att hålla positionen i vattnet som gör att du gör så lite motstånd som möjligt. Så stark core, kontroll från coren kommer vara superviktigt för att du ska kunna bli bättre simmare.